Carl har ju lite stil. Tudell, Carl har ju trixen. Ja, just det. Tudell har backflip. Ja. Vi kan väl nog lära dem någonting om teknik. De kanske kan lära oss något. Ja. Hur är det att bo på femstjärniga spa-hotell när man är ute på världstour då? Det är han. Vi säger pro model, pro model. Välkommen till. Okej. Ja, vi är här i Olympia nu. Ska köra. Nej, det heter VM-åttan heter det. Vi ska få upp farten på Carl Linnér och Kristoffer Tudell inför deras första världstourtävling. Som när är den? Är nästa lördag. Det är typ om några dagar. Så här är vi med coach Henrik Winstedt som ska lära mig Henke, eller vad säga, Tudell allt han kan. Ja, det går väl ganska fort. Ja, vi skulle ju upp på toppen. Nu spricker det lite. Men det är lite en sån där mössa på skutan. Så att, vi ser ingenting där uppe. Så vi kör några snabba åk i Lundsrappet, tänker vi. Man får upp farten. När jag körde touren så var det ju gympasalar och liksom grejer. Ni bor på femstjärniga span liksom. Jag kom in på sån bra tid när vi bodde på femstjärniga ställen. Åkte till Alaska, åkte till Japan. Nu åker vi till så här vandrarhem. Är det vandrarhem? Nej. William, har du kört i 100 någon gång? Jag tror inte att det kommer komma upp i 100. Men jag tror inte, jag tror Lundsrappet är för kort. De här jävla kläderna, tror du det? För kort för en max. Du är lätt 100. Ja. Du chansar då, första åket. Du tror 100. Alltså, de kör ju 100 när de kör störtlopp liksom. Nej, 146. Ja, nästa 150. Men kommer ni upp i 100 med de här kläderna? Ja, 100. 102. 102. Vad är det då? Du tror inte 100, jag tror inte 92 typ. Nej, jag kommer jag switchar. Switch? Men om du tar 101, då är du allt med nedanför. Då är du säker om du kör sakta. Ja, det är ju min kamera som räknas. Teller. Nu kör vi fort. Jag försöker lyssna här nu. Ja, men det känns balkat. Det känns riktigt. Det är inga puxar heller. Ja, det här kan bli riktigt nice. Va? Ja. Han fick ju pista typ. 2, 1, kör! Jag skulle säga 114. Ganska rimligt. Ganska rimlig gissning. Ja, 110 kanske. Det var väldigt läskigt. Man inte ser kompressionerna. Eller man såg liksom inga man såg ingenting. Nej, jag såg ingenting. Jag började, mina ögon bara tårades. Jag skrek över över. Ja, jag var nu smäller det förmodligen. Men shit, vilken morgon då. Ja, nu börjar jag ordna upp så här. Men det, gondolen står på grund av vind, säger de. Så jag vet inte, snablar vad. Kabin snurrar. Kanske vi fått till något. Ja, vi har i alla fall gått igenom första steget här i Free World Tour. Alltså hastighet. Alltså mitt kort ligger på hastighet. Ja. Åk snabbt. Du måste sticka ut. Åk fort. Ta risker. Aaron Style kanske. Ja, Carl har ju lite stil. Tudell, Carl har ju trixen. Ja, just det. Tudell har backflip. Ja. Och sina treer. Vi kanske drar till parken och kör något varv. Kör ett varv sen. Ja. Vad finns det mer? Vad kan man träna på mer? Skidteknik. Men båda de där två är ju typ bäst på touren, så att det är väl. Ja.
Vi kan väl nog lära om någonting om teknik. Dogen kan lära oss något. Ja. Hur är det att bo på femstjärniga spa-hotell när man är ute på världsturen? Just det. Hittade en fan man kom till soffan. Det är ju sol. Så vi kan få in 8 pers i den. Nej, tyvärr. Henrik brukar alltid ha någon sån här specialknep så man kommer upp lyften lite snabbare. Han brukar ofta köra viktig. Typ att han är markägare i trakten. Och... ja. Om han får ett åk i kabinen så får de ett åk i Henkes lyft. Exakt, ja, precis så är det. Ja, ah, det ser bra ut. Ja. Det är världstor klass på den där. Ja. Det här är... fostrande ser det ut var. We start with the women and then we go for ski men. Alltså, hade det sett ut sådär på världstoren, då hade det varit cancel. Men vi kör på. Det är det som är... det är träning. Ja. Jag har glömt bort det. Carl, vart är den första tävlingen? Spanien. Spanien, just ja. Jag drar på måndag. Parkera. Skulle ha varit Kanada då. Fick precis en film där från nu också på Facet. Har du inte ens börjat snöja? Det ser fortfarande bedrövligt ut. Nej. Tyvärr. Jag kommer snöja men så har de sprängt bort allting så det är fortfarande bara... men Parkera har, där är pudermäckat. Vi har fått en meter nu. Nästan. Ja, det är sant. Ja. Men det är inte säkert att det hjälper. Tyvärr. Vi bara... det finns ingen botten va? Vi behöver en botten. Det här som är det fina med Åre. Att man liksom är i naturen. Hej, vad du? Hej, häng på! Kom! Här är solen! Carl vill så gärna åka till parken, så jag tycker vi lyssnar på Carl. Och dra till röda eller svarta? Idag blir det svarta. Men först har vi lite brantåkning här. Det kan ju Tudell visa hur man... flera för mina skidspetsar nu ligger Skandinaviens kanske härligaste friåk. Titta på det. Ja, det var inte fyllt här i alla fall. Får du till med bra filter på det här sen så? Det tror jag kommer att glöda på. Vi kallar den lilla Kanada, den här zonen. Det är som att man hade velat varit... så lite. Hade man varit 3 dess hög, då hade det här varit episkt. Magic Forest hade vi kallat den då. Men är inte det bra? Det är bra träning om man ska vara kvitt i benen. Ja, det här är bra för dig, Carl. Ja, ja, ja. Vi kör ner till parken. Tror du det är där? Jaha. Det här är de största hoppen på hela berget. Nice. Det här är för de stora grabbarna. Det är ganska branta landningar så man får ju känna på den här fallhöjden liksom.
och landa brant i alla fall. Så att det är... Och så får jobba in airtime här nu också. Kommer det att det här är årets näst bästa park efter min. Men man fick göra något trick, vi ska ju bara träna. Ja, just det. Hålla position i luften. Freeride. Ski cross. Vi kör en sån där att man åker liksom efter varandra. Alltså om det är ingen som ska ha dubbeltolk så kan vi lika gärna köra line 360 liksom. Okej, okay, vi kör vi inte i linje. Jag är skitnervös. Men det är man alltid. Kör, det är first tracks. Kör. Ska vi köra? Ja, vi kör! Ja, trott! Vi kör så här tajt! Var det för stort? Nej, det var tungt bara. Tränade du? Alltså jag fick för lite fart i första, men lagen ändå. De var jävligt fina idag. Jag hoppade ganska långt på första, men... Ja, jag hoppade väldigt mycket långt på första. Ska vi köra en pole-plantarming då? Ja, du har kört benpassen i höst. Nej, okej. Jag vet inte varför den här fjällgården är. Jag fattar. Ja. Det blir pole-plantarming, hörrni. Jo, den som kommer högst. William högt, men han stod ju inte helt. Alltså, jag... Ja, jag gjorde det bra. Jag har inte gjort det här allt för många gånger. Vad känner ni för? Är det fortfarande... Jag tyckte att svarta linjen var askul. Men antingen köra ett till åk ner till svarta eller bara köra bräck en gång. Wow, sol i parken. Nu tycker jag vi släpper upp där. Nu är det medvind också. Nu kommer det komma jävligt långt. Fan vad kul. Men vi har ändå fått in fartkontroll, känna på prylarna, att man litar på bindningarna och pixarna. Jag tycker vi har fått bra airtime i Bräcke. Och vi har fått lite höghöjdsträning på skutan. Flatljusträning. Ja. Sol. Fått med det mesta då. Alltså, det blir ju inte bättre än så här. Jag kan inte bli mer redo. Vad är det? 6 dagar kvar till tävling? Nej. En vecka precis. En vecka. 8 dagar. Ja. Nästa lördag. Då hinner kroppen, liksom muskelminnet hinner få in det här. Jag måste hem och landa nu, lägga mig i soffan och bara låta det här sjunka in den här dagen. Absorbera. Sen är det bara engage mode på startlinjen. I startgaten kommer jag tänka på den här dagen och allt jag har gjort.
bara plocka fram. Share another peak performance rider and Scott Rider. He is the Freeride World Tour sponsor's dream in the Stargate. As he gets ready, I mean, Carl, just Mr. Consistent, always stylish. So let's see what the FWT 2023 season brings. A big 360 at the top of the couloir. Into that upper section, flying through here now, catching the wind lift with the flat. Seven! Holds it together. Incredible scenes. Wow, Carl Regner Eriksson, and now off this one with a huge 360, perfect transition. Now he's down into the couloir, not a lot of feature. Oh, this field delivering what we expected. Incredible, skiing to the conditions, but also skiing to their skill set. Incredible run there. We're going to see second place for Carl Regner. Carl really throwing down the gauntlet.